Okej, jag kommer över bra. Åh nej. Nej, nej, nej. Nej, nej, alltså kurven, du suger. Varför är det ens någon som kollar på din kanal när du är så jävla dålig? Du måste ju prestera i något spel någon gång. Hej på er och välkomna till min YouTube-kanal. Det är jag som är Carmen och idag så ska vi äntligen spela ett nytt spel på kanalen. Det är Fall Guys. Alltså hörni, ni anar inte hur mycket jag väntat på att spela det här spelet. Jag har sett det massa på YouTube, jag har sett det massa på Twitch, men jag har aldrig själv kört det. Så det här är Fall Guys, till er som inte vet vad det är. Och jag customized min gubbe här lite snabbt, lite enkelt. Fixade blå utseende, jag vet inte vad jag ska säga. Och lite kalsonger där med hjärtan på, det är nice. Och så såg jag att det finns ju ett jäkla battle pass i det här spelet. Hur sjukt är inte det? Och är det 160 stycken? Va? Är det på riktigt? Nej, 40, jag tänkte väl. Varför står det 160 då? Ja, det är till min nästa level. Ja, okej, nice. Men jag tänker att vi hoppar in direkt så här. Det här är alltså min allra första spelsession i det här spelet. Jag har aldrig spelat spel förut. Jag har som sagt sett det på YouTube och så där, men jag har aldrig själv spelat det. Så det här är min, alltså så här, riktiga first impression av spelet när jag själv spelar det och jag spelar med en handkontroll. Så ni vet. För att från vad jag har förstått från YouTube och så där, så är handkontroll det som funkar bäst. Alltså så här, man kan köra med tangentbord också såklart, men handkontroll är det som funkar bäst för de flesta. Och när det är sådana här spel, då brukar jag också tycka att handkontroll är bäst. Spelet finns på Steam, vet jag. Och jag tror, jag är inte helt säker, men jag skulle väl tro att det finns på PlayStation och Xbox också. Men det kan jag inte lova, jag kan inte lova det. Men det finns i alla fall på Steam för ungefär 200 spänn. Ungefär. Okej. Så jag vet inte hur många spelare de börjar som. Är det 60 pers eller, nej 50, nej 60, någonting sånt. Och då ska vi allihopa, det vill bara springa antar jag. Vi ska allihopa ta oss igenom och jäklar till målet här. Jävlar, jag ramlade direkt. Man måste ju dubbelhoppa där, det är det som är grejen. Okej, nej men sluta. Man får typ hoppa bak liksom. Hoppa tillbaka på. Nej. Åh, jäklar. Men sluta. Alltså, va? Kan jag? Vänta, kan man inte dubbelhoppa? Åh, jäklar. Jag hade för mig att man kunde det. Fast det kanske är jag som är dålig bara. Nej. Okej, jag har ingen aning om vilka placeringar jag ligger på nu. Om det går... Jag vet inte om det går bra eller dåligt. Oj, här verkar vara olika vilka vägar folk tar. Okej, den här vägen var dålig! Den var dålig! Fan också! Jag skulle inte tagit den vägen! Jag tänkte att det där... vad heter det? Fläkten gick lite för snabbt. Men jag tänkte att jag ska lyckas hinna före. Men det gjorde jag inte. Nej! Jäklar! Alltså, hörni, jag märker redan nu att det här spelet var... inte det lättaste jag spelat. Ramlade inte. Nej, vad händer? Han håller i mig! Vilket äckel! Varför står han och håller i mig? Vi blev qualified i alla fall. Nice! Race to the finish. Alltså, det här var på riktigt. Riktigt stressigt. Och det ser ut som att min kamera inte riktigt hänger med. Som jag sa i min förra video så har jag en ny lampa. Elgato Keylight. Och den... jag har inte riktigt lyckats fixa ljus och sånt där rätt än, så det kanske ser lite konstigt ut. Jag vet inte, vi får se. Jag ber om ursäkt i så fall, men jag ska försöka fixa det så det blir så optimalt som möjligt. För innan har jag haft såna här softboxes, det heter två stora studielampor. Ni vet, typ sådana man har när man tar skolfoto i skolan. Typ sådana har jag använt. Och de funkar ganska bra såhär, men man kan liksom inte styra någonting. Med den här keylight så kan jag ändra hur starkt ljus det ska vara. Jag kan ändra om det ska vara vitt ljus eller gult ljus. Jag kan slå av och på den så här direkt på streamdecken, vilket är väldigt nice. Nu kommer det säkert se skitkonstigt ut för att jag använder green screen i redigeringsprogrammet, men ni fattar. Så man kan liksom customize mycket, mycket mer. Vänta, jaha! Ja, jag ska bara... nej men sluta hålla i mig då! Vad är det för dumskallar? Jag ska bara överleva här. Jag trodde att jag skulle simma eller någonting. Det är väl det jag inte ska göra. Jag ska ju bara försöka... hallå, sluta. Jag ska ju bara försöka överleva. Hur håller man ens i folk?
Ja, ah, så, okej. Men det känns ju... Nej, han sluta! Det känns ju jättetaskigt, eller? Fast det är väl så här... Åh, oh, nej, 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 oh. Det är väl så man vinner i och för sig. Genom att vara taskig i sådana här spel. Det är ju så här. Det här är ju det nya Battle Royalet. Fortnite har dött. Och nu är det... nu är det Fall Guys som gäller istället. Åh. Oh. Nej, jag ska inte påstå att Fortnite har dött, eller? Men det har ju blivit borttaget från Apple och Google och sådär. Så vi får se hur det går med det. Jag skulle väl tro att det löser sig på något vis. Det är ju så mycket pengar där bakom så de måste ju lösa det. De har inte råd att förlora så stora pengar. Så är det ju. Jag vet inte hur mycket man ska... Hallå, akta! Nej men sluta! Jag vet inte hur mycket man ska stå still på samma ställe. Och hur mycket man ska springa runt! Okej, okay. det går ganska bra för mig. För det bästa. Men det är ju sjukt jobbigt också. Åh, herregud. Det här är ju asläskigt. Det är 17 pers eliminated. Så jag måste bara överleva lite till. Om jag fattar rätt. Sluta då. Sluta puttas. Ja, qualified. Alltså jag var ju proffs på det här. Vill ni känna min handkontroll förresten? Det är det. Åh, fy fan vad blöt den är. Ser ni min... Alltså jag vet inte om ni ser hur blöt min hand är. Men den är blöt kan jag då. Herregud. Vad svettig man blir av det här. Jag kommer ju få duscha efter det här. Jag har redan gjort ett träningspass i morse. Jag kommer att duscha efter det. Så kommer jag behöva duscha igen efter det här träningspasset. Herregud. Oj, oj. Och en annan grej med mina gamla lampor är att de blir otroligt varma. Det blir inte den här keylighten. Så det är väldigt skönt. För då har det varit så här, när jag sitter och streamat i 4 timmar så har det blivit jättevarmt i rummet. Dels på grund av datorn, dels på grund av värmen ute, men också på grund av lamporna. De värmer ju verkligen upp ett litet rum. Men nu kommer inte det vara ett problem längre, med lamporna i alla fall. Sen kommer det ju fortfarande vara varmt utomhus och sådär. Nu ska vi bara springa till race to finish, det är bara till race. Varför springer ni snabbare än mig typ? Jaha, man kan fuska! Det är klart man kan. Ja, hörni, jag... Nej, sluta! Åh, jag spelade tillräckligt mycket Crash Bandicoot för att veta hur man gör det här. Åh, nej! Där kunde man inte gå. Alltså, det här är ju läskigt på riktigt. Hur vågar ni spela det här? Nej, jag hoppade ju! Ni tror mig, va? Jag klickade faktiskt på hoppa. Ni måste tro mig, för det gjorde jag faktiskt. Oh! Nej men fy, vilken jobbig! Oh! Den här var inte rolig! Oh! Okej, okay, jag kommer över bra. Åh oh, nej! Nej, nej, nej! Nej, nej! Alltså kurven, du suger! Varför är det ens någon som kollar på din kanal när du är så jävla dålig? Du måste ju prestera i något spel någon gång. Tänk om jag skulle bli... Fall Guys Master. Vänta, vad är det här ens? Jaha, man går typ sakta. Eller, man kan inte riktigt styra typ. Jag vet inte riktigt vad det där var. Åh nej. Oh, okej, okay, här gäller det att tajma. Den där fågeln var kommer att springa förbi mig som ingenting. Åh nej, åh nej. Åh nej, jag failar. Kurven. För helvete. Kurven, sluta vara sämst! Men sluta då! Nej! Åh, oh, shit! Åh! Oh, jag var den sista som qualifya! Fy fan, vilket tur jag har! Jag tror jag var på den sista! Eller att jag blev den sista som kom in. Varför heter jag... voice crack. Varför heter jag Fall Guy? Jag antar att jag kan döpa mig själv sen eller någonting sånt. Åh, oh, herregud. 13 qualify. Jag tror att jag var den allra sista, faktiskt. Alltså, det här spelet är väldigt stressigt, måste jag säga. Men det är kul också. Det är förvånansvärt roligt. Åh, nej, vad är det här? Fallball, var det det blev nu? Åh, nej. Ska vi köra fotboll 2 lag? Då, alltså, nu när de ska förlita sig på ett lag, då kommer det ju inte gå bra, alltså.
Det är så det brukar vara i tv-spel tyvärr. Så fort du har ett lag, då bara nej, då kommer vi förlora. Kan man... Oj. Kan man hålla i bollarna på något vis eller... Nej, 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 ta det! Nej, ja men du, gul! Åh! Sämst gul. Åh, oh, blå! Nej men hallå, fel håll! Åh, oh, vi fick... Nej men alltså! Varför är ni sämst? Varför är ni sämst? Nej men hallå, blå, sluta! Det är min boll. Jag insåg att man... Man klickar på A för att hoppa och sen klickar man på X eller kryss eller X för att stånga den liksom. Alltså kolla, gula bara sket i bollen där. Han bara, nope, I ain't doing that. Nej! Alltså vad händer? Det är ingen som ens försöker ta dem. Nej, va? Jag blev omkullknuffad av bollen där ju. Vad var det där om? Men kolla! Varför blir det så där? Alltså nu är jag arg och ilsk på riktigt här. Vad var det där? Jag bara får bollen på mig, men det, jag ramlar. Nej men sluta sparka åt fel håll! Alltså, helvete. Nej! Varför? Hörrni, det är då fel på det här spelet. Nej, men så! Varför? Men vad fan? Vi blir ju utägda som ingenting här. Varför flyger bollar så mycket när ni petar på dem, men inte när jag gör? Men kolla, gula sparkar ju inåt till och med. Åh, jag räddar den. Nej. Bra där. De gula i vårt lag sparkar ju bollen in i vårt eget mål. De kanske bara, ja men det här är ju gul färg, då ska ju en gula in i gult. Är det någonting, inte vet jag vad de tänker. Okej, den här har vi ju förlorat stenhårt hur den går nu. Nej, men hallå, sluta. Åh, in! Ja, men in med bollarna då! Men slut! Kom igen nu! Nej, alltså det... Vad var det här för lag? Jag säger det! Så fort det är lagspel, då går det skit alltså. Då går det ut för, då går det skit. Round over. Ja, då förlorar vi då. Så det där var min allra första match i Fall Guys. Men för jag är dumt att ha en team, alltså så här teambaserat så sent. Det borde ju vara tidigt, inte sent tänker jag. Men vad vet jag. Nu blir vi sista för de som är kvar, antar jag. För nu är det bara 7 kvar. Eller hur många var det? Är det ens 7 kvar? Jo, 7. Eller hur många blir det? Jag kommer inte riktigt ihåg. Ska vi se här, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ja, de är 7 stycken kvar. Fy vad orättvist. Jaha, då ska de springa upp till den där. Okej. No, I've been disconnected from server. Ja, ja. Hörrni, vill ni se mer Fall Guys här på min YouTube-kanal, får ni jättegärna klicka på den där tummen upp. Ni får jättegärna prenumerera på min YouTube-kanal. Och så får ni såklart kommentera något kul. Har ni några bra tips? Voice crack igen. Herregud, jag kan inte prata idag. Har ni några bra tips på hur man spelar det här spelet, så lägg den kommentaren, så ska vi få se. Ska vi se om jag kan, om jag kan få en vinst i det här spelet någon gång. Det hade faktiskt varit jävligt kul. Ja, ha det gött nu, så hörs vi förhoppningsvis i nästa video. Hej då! Hej då!